see, the less I know, the more I got, the less far I go. Tell me what I can do in the meantime. Det känns verkligen. Bänken var tung alldeles nyss. Vi fortsätter precis som jag gjort hemma i Sverige. Tung första övning. 5-3 reps ungefär. Och ettor på slutet. Riktigt tungt. Men det var svårt att få ordentligt tryck. Eller explosivitet. Men i alla fall, efter planbänk kör jag alltid vinklad. Och nu när jag är på gold så kör jag alltid den här maskinen. Och det är alltså två separat. De är inte separerade faktiskt, de sitter ihop. Så man kan passa från en sida och lyfta så åker båda. Men det ser lite vinkel på handtagen, så att det är lite den. Så. Sen när jag pressar de här nu så kommer de dessutom hoppa ihop. Så då får man få den squeezen lite bättre. Nu kör vinklat. Sträva för att du verkligen ska få stretch och kontakt här uppe. Du kör inte den här vinkeln för att slå en jävla världsrekord, så håll inte på att skämma ut dig och ta för tunga hantlar. Liksom, kasta och gör illa dig själv och gör illa axeln, och så måste du gå och fråga något proffs sen. Jag har så ont i axeln när jag bänkar, vad gör jag för fel? Felet gjorde du i hantelpressen förmodligen när du låg på för mycket. Så kontakt, och här kör jag 10-12 reps. En del har lättare att hitta kontakten på uppvägen, en del måste hitta den på nedvägen. Inget är fel egentligen. Gör det som känns bäst. Få tag i stretchen och så sen squeeze ihop. Du behöver inte låsa ut armarna helt. Mer. Stretch. Eyes in the sky, gazing far. To the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Hur kommer kännas övre delen här? Så alla ni som säger att man inte kan träna övre delen, jo, ni har kanske inte gjort det bra nog. Ena stunden så kan man vara helt platt, bröstet där uppe. Lägger man rejält fokus på träffar den i övre delen, då händer det grejer.
så flat bench, så vi kört incline. Kör vi dips. Jag hade velat kört decline pressen, men den var upptagen. Så dips, naturlig övning för triceps, framsida axlar. Man kan vara ganska trött i axlarna när man kommer till den här inclinen och benchen. Men låt det göra ont i axlarna. Fokusera istället på att göra det här till en bröstövning. Så att när ni kommer ner, boom, flexen i pexen, neråt, här. Tryck, lås ut. Squeeze här. Du ska kunna få, alltså, du ska nypa till här emellan, i bottenläget. Allt det andra får ni redan. Ni får triceps, ni får axlar. In med lite tuttar i det hela. Bra. Ska jag köra. Gå in i beast mode. Köttar. Här måste man bli lite våldsam på slutet. Aggressiv. Tänka på någonting som gör dig riktigt förbannad. Så när du känns som att du inte orkar sträcka ut armarna. Tänk på att du tar någon riktigt dålig erfarenhet i livet. Trycker ner den i mattan och håller kvar den där. Och sen börjar vi hamra ner den. Nu kör vi, grabbar. Men fem till. En. Kör. Två. Tre. Ja. Kom igen nu. Fyra. Och så aggressivt på sista. Skicka ner den. Ja. Kan man ställa sig upp om du vill. Yay! Flat bench, incline, dips. Så vi köra. Vi jobbar jättemycket med stretchen. Hunt and flies. Ingenting speciellt här, men extremt kontrollerat ner, extremt kontrollerat upp. Och eftersom du håller i hantlar här så känner du ingenting pågå hela vägen upp så här. För då är ingenting som drar isär dina armar längre. Du balanserar du bara på här. Så nu kommer se att jag går väldigt kort. Jag försöker göra 15 så här strikta. Det svider rejält. Lätt böjda armar. Egentligen bara för att jag får lite ont i triceps nu när jag kör triceps och press passar sig jävla nära in på varandra. Så muskelfästena kan inte riktigt återhämta sig. Jag är väldigt noga med att vara varm här hela tiden. Sen glömmer jag bara att ta med dem. Så då får de sitta kvar. Annars kommer det inte se ut som man har legat i mackjärnet liksom. Det blir ungefär 4-5 set ganska lätt. Och så sen 3-4 set, tunga, typ 5 rep. Men på de lätta sätten så kör jag alltid smart grepp och jobbar på nypa. Det här vet ni om ni har sett de andra filmerna. Men nu är det typ 70 kilo, går ner, spänner 2 sekunder, tar det lugnt på vägen ut. Bra ner.
dags för straps. Jag har kört väldigt lång tid av min träningskarriär utan straps. Jag tycker det är så jävla tuntigt att alla ska hålla på så här. Ja. Du ska nog inte köra den där vikten om du inte orkar hålla i den med egna greppstyrkan. Men vem fan tävlar i latsdrag då? Vem tävlar i sittande rodd? Liksom. Marklyft, fine. Men det är så att ditt grepp klarar av 80 kilo latsdrag, men din rygg klarar av 120 kilo. Varför ska din rygg då liksom vänta i kapp nyperna? Fine, slösa tid och träna upp nyperna genom att köra ostrappade latsdrag och få mindre stimulans på latsmuskulaturen. Eller så strappar du fast, låter ryggen jobba på 100% och så tränar du nyperna med lite strongman-övningar istället. Så det är broduktig snack bara. Strap the fuck up. Jag tycker det är oslagbart. Speciellt när det gäller latsdrag och rodd. Föreställ dig att du är en bil som kommer i 220 km i timmen och så kör du in i en gråsugga. Lindas du bara runt gråsuggan som en jävla plastpåse. Så att när du går fram och har den här runt bröstet så ska du liksom få skulderbladen att släppa fram så här. Då kommer du få sträcket mellan skulderbladen. Den vanligaste frågan man får när det gäller ryggträning, det är: du tränar upp skulderbladen. Vad man menar då, det är musklerna som sitter mellan skulderbladen. Och det är mittendelen av trapezius. Under dem så har du rhomboideus. Det här är det sättet du får till det. Så börjar du lossa på skulderbladen när du kör rodd, så kommer du börja få det. Så linda dig själv runt, res dig upp, contract. Det är oslagbar. Det här är bästa maskinen i hela världen. Och jag har bara hittat den här.